Hej allihopa, mitt namn är Marlene Rafael. Jag ska börja med vlogg. Jag har aldrig gjort det här för, alltså det här är första gången. Jag hoppas verkligen det kommer gå bra. För jag är inte sån här typ som alltså, pratar jättemycket, men som sagt, det är trevligt. Jätteskön tjej och så vidare. Jag tycker om jättemycket, alltså typ som äta tycker jag om. Jag tycker om umgås, fota som du ser. Lite grann och så vidare. Jag är faktiskt i Gävle i Ballongskogen. Och jag filmas eller fotas just nu med Thomas. Och han var typ sån här, han är en fotograf. Och han har varit med och fotats på Miss World i Sverige faktiskt. Och han är jätteduktig tror jag. Alltså han är jätteduktig, skön person. Precis som jag, så vi får se idag hur det går. Vi ska fota, så ha lite trevligt och så vidare. Kram, vi ses senare. Puss, hej!